Hejsan. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Jonas von Essen. Jonas von Essen, ja. Vad gör du på dagarna? Ja, för det mesta så brukar jag sitta någonstans och memorera saker. Ja, du samlar på minnen helt enkelt. Det är det som är... Ja, det kan man säga. Okej. Och vad ska du göra här hos oss ikväll? Jag tänkte försöka memorera era namn. Ja, det är väldigt lätt. Bara vi fyra. De står ju här uppe på kryssen. Så att... Nej, alltså jag menar alla era namn. I publiken? Ja, jag tänkte memorera i alla fall förnamnen på alla här inne. Ja, det kan man väl. Ja, absolut. Det är vadå, det går inte. Är det 500 pers här eller vad är det? Det är ju alltså över 500 personer här ikväll. Ja. Och du säger att du ska lära dig allas förnamn. Ja. Jag heter Jonas von Essen. Jag är 26 år gammal och bor i Hisingsbacka i Göteborg. Min talang är att jag har ett ovanligt bra minne. Eller egentligen så har jag inte ett ovanligt bra minne, men jag har tränat upp mitt ganska dåliga minne med hjälp av speciella tekniker. Vad ska du köra för någonting idag? Ja, alltså jag ska memorera saker. Det var för ungefär 5 år sedan som jag råkade snubbla över en bok på biblioteket där det stod att vem som helst kunde få ett jättebra minne. Och just då så tyckte jag att jag hade ett ganska dåligt minne. Jag glömde ofta bort saker i skolan och sådär. Så då tänkte jag att det var värt ett försök att testa de här teknikerna som beskrevs där. Och så prövade jag dem och så märkte jag nästan på en gång att det gick att komma ihåg jättemycket mer än man trodde var möjligt. Jag är ofrivilligt senil. 26 år ålder. Det var väldigt coolt att plötsligt från ingenstans upptäckte då att jag kunde komma ihåg nästan hur mycket som helst. Så det var ju som att upptäcka att man hade haft en dold superkraft liksom, under hela livet. Jag har 2 gånger vunnit VM. Nej, men skojar du med mig? Ja. Herregud, jag sitter här med en världsmästare. Ja. Idag så ska vi förstås visa juryn en minnesakt. Och jag hade tänkt att göra ett lite större nummer än vanligt. Det här är nog den största minnesgrejen jag har gjort på tv hittills. Så det här känns som att det här är en väldigt bra chans att verkligen visa att man kan göra intelligensbaserade akter intressanta och underhållande. Jonas, vi tar det här bara här så vi begriper det du ska göra. Berätta steg för steg. Vad är det du ska göra? Jo, jag har pratat med teamet här och bett dem att samla in allas namn kopplat till deras stolsnummer. Hej, vet du? Jag heter Ines. Ines, hej. Susanne. Susanne. Hej, vet du? Vanessa. Skriva Hanna. Och så skriver Ennis. Cecilia. Hej. Så då ska det finnas någonstans en låda med lappar där det står då ett nummer och ett namn på en lapp. Okej. Okay. Och den här lådan med lappar tänkte jag sitta och titta i då under inspelningens gång. Här kommer Kejo då med lådan med lappar. Och hur lång tid tar det här, sa du? Jag tänkte försöka sitta nu medan de andra gör sina framträdanden. Men det här är ju bara ett T-program, det är ju jättekort tid. Ja, jag hoppas att det är tillräckligt i alla fall. Så Jonas, du har alltså fått en låda. Ni har skrivit era namn då på varsin lapp kopplat till er stolsnummer. Du kommer ta den lådan. Du kommer gå ut härifrån, kommer tillbaka om 2 timmar. Ja. Då ska du ha pluggat in över 500 namn. Ja, precis. Och sen kan ni då, om ni vill, dra lappar härifrån och säga ett nummer. Och så ska jag försöka säga vad personen som sitter där heter. Det låter ju sjukt. Ja. Jonas, ta lådan, gå ut och börja jobba och memorera de här. Så ses vi om 2 timmar. Ja, det ska bli bra. Väldigt spännande att se om det här blir. Vi ses. Ja. Okej, det här är omöjligt. Ja, kanske. Det är svårt att veta. Det skulle kunna vara omöjligt. Jag har inte prövat det förut, men jag hoppas att det ska gå. Okej. Okay. Ja, alltså, lyckas han så är det ju, men det är ju någonting jag speciellt. Jag kan knappt mitt telefonnummer. Du, vi ska inte hålla det längre, för nu har du 2 timmar. Och jag vill att du ska få varenda sekund av det här. Så spring iväg och sätt dig någonstans där ingen stör dig, ja. Hoppas jag. Ja, det ska vi försöka hitta. Hej Jonas. Hej. Hur känns det? Ganska nervöst, ja. Men också bra. Det känns som att jag har fått in allting i huvudet. Så jag känner lite smått nervös. Gud vad spännande. Men då får vi det överstökat. Ja. Ska vi gå? Ja. Vad ska du göra här hos oss ikväll? Jag tänkte försöka memorera era namn. I publiken? Ja, i alla fall förnamnen på alla här inne. Det är ju alltså över 500 personer här ikväll. Ja. Och du säger att du ska lära dig allas förnamn. Ja. Okej, Jonas, har jag och Kristina förstått det här rätt då? Att det som har skett nu, alltså i början av programmet så klev du in och berättade att du skulle lära dig hela publikens namn. Du har fått dem på lappar, du har fått lite mer än 2 timmar på dig att försöka lära dig 500 personers namn. Jag tror det. Och nu ska du kliva upp
och försöka redovisa detta. Ja, det stämmer. Är det där vi är? Precis. Hallå Jonas! Hej. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Du har hela lådan med dig här. Ja. Och nu ska du alltså para ihop rätt namn. Du har alltså lärt dig namnen på alla i hela lokalen. Ja. Shit. Ja. Wow. Är du redo för det här testet då? Ja, så redo jag blir i alla fall. Känns det bra Jonas? Ja, det känns bra. Ser du någonting där? Jag ser lite av min egen näsa, men inte så mycket mer. Då ska vi rätta till det här bara. Wow. Han måste kunna okay. Andas också. Ja, det går bra. Mm, det är en rejäl låda med lappar dessutom. Okej Jonas, jag tycker det här är lite nervöst. Alltså. Jag är också nervös. Är ni redo att köra tummen upp om det är ni? Okej, okay, alla med på det. Okej, då tar jag första lappen då. Jonas, du är redo också? Ja. Mm. Då har vi nummer 275. Där har vi 275, Jonas. Vad heter den personen? Det tror jag. Nu ser jag inte om den killen är en tjej, så det blir väldigt pinsamt att säga fel. Men jag tror att det är Pontus vi har. Det är rätt! Det är Pontus! Men gud! Nej, det är nästa. Och det är nummer 216. Kan du ställa dig upp? Där har vi 216. Okej. Okay. Jonas, vem har vi där på plats 216? Det är Fabiola. Ja, det stämmer. Det vi måste vara förtydliga att det här är helt på riktigt. Det här är sjukt. Gräv jag djupt i lådan här. –111. Kan du ställa dig upp? Där uppe har vi 111. Vad heter 111? René. Du är snabb också! Ja. Va? Wow! Det här är sjukt! Det här är jättekonstigt! Ja, då tar vi en ny. Nummer 147. 147. Där, rakt bakom oss här har vi 147. Ja du, vad heter 147? Jag skulle tro att det är Henrik. Nej, det är rätt igen! Wow! Vi har plats 104. Jag tror att hon heter Julia. Nej, det är... Jag förstår ingenting. Nummer 94. Det är Nathalie. Nathalie! Jag fattar inte det här. Det går ju inte. Wow, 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 wow. Sen så har vi 92. 92. 92 där står där borta. Nu ska vi se 92. Vad heter 92? Nu ska vi se 91 hade vi dubbelnamnet där och sen 92. Det är bakom ett par solglasögon. Ja, låt mig tänka en stund på den här. 92. Precis efter så hade vi Celine. Och där hade vi... Ja, det är ett får som står där. Det är Ulla. Och det stämmer! Jag hade gömt sig lite där bakom ena glasögat. Folk såg glasögonen. Vad händer om jag tar tre nummer lite fort? Ja, försök. 261. Moa. Det stämmer. 362. Meroa. Stämmer det? Har vi någon Meroa? Det har vi. Och 162. Rasmus. Ja, men det här är sjukt! Det här är galet! Vi har 370. Hermela. Hermela, det stämmer. Vi har 369. Det är ju Lovisa. Ja, men det här är fantastiskt! 359. Ludvig. Yes! Vi har 83. Alexandra. What the heck? Vi har 346. Jessica.
46. Leif. Vi har 151. 151 i tältet. Just det. Nevert. Ja, men Nevert. Ge honom en fantastisk applåd. Jonas, mina vänner. Han visar det på enda människa i hela publiken. Galen. Galen. Shit. Vem är du? Så här, alltså, är det, den här liksom. Wow. Det, bara, det är så här enorma mängder namn. De hinner alltså inte ens resa sig upp innan det där stannar. Vi får väl ändå säga att Jonas har klarat det här testet, va? Ja, ja, verkligen, det verkligen, det har du gjort. Wow. Alltså grejen är den här, om man tänker sig att man ska memorera saker, det bästa klassiska exemplet är att ta en taxichaufför som ska lära sig en stad. Det handlar ju om att hitta någon form av system i det hela. Därför tänker vi genast en karta. På den kartan ligger gatorna på olika ställen. Men det tar tid att göra. Man räknar i London att det tar ungefär 10 år. Du har gjort det här på mindre än 2 timmar och löst 500 namn. Ja, det är så sjukt. Det är, så... det är just tidsaspekten som gör det här så jävla imponerande. Alltså jag kan säga att jag skulle aldrig någonsin kunna lära mig en bråkdel av det här. Men det du har gjort här, det kommer jag minnas och aldrig faktiskt glömma, så att du får ett stort bud! Det här är ju... Ja, det här var... Här är han! Jonas från Essen, lägg det namnet på minnen allihopa! Fantastiskt, helt fantastiskt! Helt otroligt! Vilken grej, alltså! Och mina vänner, det här betyder att Jonas har gått direkt till final! Så är det. Grattis. Vi ses.